Här. Och eleverna, som ni kanske märkte, var väldigt inspirerade av bland många konstverk, men den här, Nicke Desanfalls skjutbild. Och den gjorde hon genom att skjuta på färgburkar. Så blev det någon slags spontanmålning. Och vi kom överens här, alla elever, att vi borde göra en parafras på den helt enkelt. Varsågod, Sara. Ha ha ha.